Og så mye i boken var den inne. Er det noen som fyller bare? Og ikke hadde jeg noe pass. Nei, jeg fikk lov å åke inn til mora ja, til å få noe nytt pass. Og jeg ble ikke noe bra på kort. Aldri har man noen tur. Ja, og sen så var det vel dags, så fikk jeg vel lov å ge med meg. Det var jo hun som hadde ordnet med den der lottoraden, så jeg fikk vel lov å ge med meg og følge med til det der Söderhavet, ja da. Ja, men vilken tid det tog inne på resebyrån och bestämma allting då. Ja, men då, det var inte bara att säga att jag ska åka till Söderhavet, det skulle väljas på det ena. Det fanns mycket öar där. Macke, Macke och vad de nu hette. Och hur man skulle bo. Ja, det ska vara dyrt och lyxigt, sa grannfrun. Ja, det fick väl hon bestämma. Det var hon som hade ordnat med lottor. Jag sa det inte något. Ja, när vi kom ut därifrån, då sa hon. Ja, är det inte fantastiskt? Är det inte fantastiskt? Det tyckte inte jag, för jag hade på parkeringsböter. Brud i lyxförpackning och jag fann snart att det är smart att bli en tyg. Och jag har gjort mitt val en tuff brud i snyggt fodral. Klaus Wunderlich. Det går aldrig, det går inte mitt om med det. Det blir inget bättre, det är som det är. Men man ska inte tro att det blir som man vill. Så det är bara lika bra att sitta still. Världens ro, den var så kort. Till andra blommor flög han bort. Och blomman ner sitt ögas ro och vissnade och dog. Alla underväckt. Står i nå hörn och blor. Står i nå annat hörn och blor. Står i nå dike och blor. Håller i nå cykel och blor. Jag och några till från den här levande kulturen, vi driver en illegal tacosbar i en jordkällare. Den öppnar när turisterna har krupit in i sina parabolhusvagnar. Där spelar vi heavy metal och super oss fulla på tequila. Sen sätter vi rotolapper på cyklarna så här. Brrr. Drar ut i horder på byn, skrikandes kulturella slagord. Bonde av skifte, försvinn från mitt skifte. Sen slänger vi cyklarna in och diken, rycker upp tältpinnar, punkterar husvagnar och sliter upp blåklockorna med rötterna. Jag kan inte.
När Victoria och Daniel skulle gifta sig, då sa jag till Leif, men nu ska vi väl ändå ta och gifta oss. Och då sa Leif, tror du det är någon som vill ha oss då? Sera filia Tanom stoli mani enna che dio che tria che te sera folia Si fellana e cuena che dio che tria che te sera pedia Mi sota mega rossa non la naginon le venes ya cari fixas med hjälp av implantat och sax för jag är Britta Olsson, det ska ni veta självloggerska och jag har kommit ända hit från Rälta lilla by strax hit om djurårskorsningen i Insjön Kylin Jotami Grann Kylin Jotami oerlägg datan säger någon. Och vet ni vem det finns i den runda datamaskinen? Det finns i Facebook! Att Anton som inmar skulle spela den här Elvis-låten. There's a man who's a dog on the ring, the brother of the game, it's a bread on Ryan, it's a ten in the corner, it's a bread of the door. Men hon kunde inte den. Så det var den.